är minus 71 kilo. Det är juniorklass. Herrar, C-klass. Och i blå ringhörna har vi från Rinkeby Muay Thai, Wei Assize. Guns and honey clips, nigga, I'm from New York, New York. I got a semi-automatic that spits next time in Utah, Utah. I got a honey guns and honey clips, nigga, I'm from New York, New York. I got a semi-automatic that spits next time in Utah, Utah. Och i röd ringhörna, John Weisby från Västerås Kampsport. Man's takeover. Rond 1. Thank you.
Som ni ser så har killarna bröstplatta på sig i den här C-klassmatchen, och det är för att det är en juniormatch. Därför har de en platta på sig. Sekunderna lämnar ringen. Rom 2. Sekunderna lämnar ingen. Rom 3. Sista runden. Thank you.
applåd till båda killarna. Och den här matchen, ursäkta, och i tredje ronden, referee stop contest, så vinnare är i blå ringarna.